sån här buggningsutrustning har vi ju här. Du får visa hur det funkar. Ja, det är en ganska liten historia. Det där exempelvis är mikrofonen. Så där liten? Ja, just det. Så har vi vidhängande batteri här. Sen stoppar man in den då i något som normalt finns i rummet. Och i det här fallet så är det en sån här elkontaktsdosa då. Man kan gömma den i den här, ja, alltså? Ja, eller i en sån här. Det är väl en datamus. Ja, titta. Kolla. Ja, det går alldeles utmärkt. Då. Den får ju bra plats här. Va? Så att det är ju tre saker man ska tänka på när man placerar en sån här. Va? Dels ska det ju vara ett utrymme då där folk kan tänkas prata. Mm. Och för att göra det enkelt då i köket är det då kanske bättre än toaletten, så att säga, med tanke på frekvensen man pratar. Sen ska det vara så bra hörbarhet som möjligt, så man ska undvika att sätta det bredvid sådana här föremål som ger ljud ifrån sig hela tiden. Mm. Och sedan ska man då, och elförsörjningen då, om den ska sitta där länge. Det är de tre praktiska problem som man har att ta hänsyn till. En domstol måste väl bestämma om polisen får avlyssna? Ja, det är samma som vanlig telefonavlyssning eller tvångsmedel i allmänhet, så är det på det viset. Och det måste vara ett ganska allvarligt brott också, va? Som man misstänker? Ja, det ska vara brott med ett visst antal års fängelse i straffskalan som minimum. Så att det är inte någonting som man kan använda hipp som happ, utan alla de där bestämmelserna finns i lagtext. Mm.